Ja, det blev 3-1 i premiären, Joel. Hur känns det så här efter matchen? Så här efter matchen och förlust på det känns väl inte alls kul, tycker jag. Så det är väl känslan just nu. Du fick ju sätta ett 1-1 mål som var ju väldigt snyggt. Beskriv målet. Ja, vad ska jag säga, det är väl en dröm typ, om man ska säga. Otroligt gott att sätta det målet i det läget. Lite synd att vi inte kan hålla 1-1 lite längre tag. Då har vi nog fått lite mer energi med oss i VM-målet, så det är lite tråkigt. Varför tror ni inte att det får till en kvittering i slutet då? Vad är det som fattas? Nej, jag vet inte om det är något som fattas. Det är väl lite tillfällighet och otur kan man nästan säga. Alltså, vi trycker på och de försvarar sig med en barklo. Det blir lite tufft där, tycker jag. Hur var planen att spela på? Det har varit lite debatt om det nu. Ja, alltså den skenet bedrar lite. För att det är bättre att spela på än vad den ser ut. Skönt att komma ut på gräs. Det var rätt många Gais-fans på plats idag. Märktes det av med stödet? Ja, det tycker jag. Det var ett fantastiskt stöd. Det är en underbar känsla att ha dem i ryggen. Om en vecka är det dags för hemmapremiär borta mot, eller hemma mot det första. Hur känns det? Ja, just nu så kan man bara blicka framåt till det där och släppa det här faktiskt. Det ska bli skönt att spela på hemmaplan. Och få revan. Tack så mycket. Tack. Grymt.